Jaha, det är nog dags att byta däck. Hej. Tjena, Lucke. Är du redo för att byta däck? Då gör vi det. Där. Först får man fixa med bilen. Du får höja bilen och sätta den i jack-mode. Gör vi det? Mm. Då får du välja menyn på bilen där nere. Och gå till suspension. Jaha. Där. Och så får du välja höja högst upp. Very high. Högst upp. Very high. Den högst upp. Sen högre upp. Där vill jag ha. Ja, får du släppa. Kan du släppa? Bra. Så kommer bilen att resa sig. Men vi vill inte att den kommer ihåg att bli högst upp i garaget. Det blir tokigt. Utan i garaget så ska inte bilen vara så jättehög. Så där, så väntar vi tills bilen har höjt sig. Nere. Den höjer sig. Nu är den högst upp. Och nu kan du välja ett jack mode för vi ska byta däck. Tada! Och nu kommer inte bilen att försöka kompensera för nivåskillnader. Utan då kan vi höja bilen och sänka för att byta däck utan att den försöker kompensera. Hallå? Ja? Ja? Där. Ja, nu ska vi byta däck. Mm. Gör vi det? Där är våra vinterdäck, ja. Jag har ett uppdrag till dig, Lucke. Vi ska ta fram våra verktyg. Där är våra vinterdäck, ja. Så smutsiga de är, våra fälgar. Det gör ingenting. Då står man den här verktyget. Klipsa in den, håller och drar ut. Så får man med sig de där skydden. Ja, du fick den. Ja. Bra, Lucke. Är du klarade? Sommar. Ta nästa. Ja. Bra. Så. Ja, det är rätt. Ja, så. Ser du? Ja, jag ser. Ja. Bra jobbat. Har du inte tagit den redan? Nej. Jo, den är borta. Den här skyddet är borta. Du får ta den här nu. Borta. Det är ett plastskydd, sen är det riktiga mutter. Den får pappa ta bort sen. Bra, Lucke. Och här har vi klossar som vi ska lägga runt framhjulen som inte bilen rör sig. Du ska lossna lite. Pappa jobb. Lossnar. 3, 4. Så ska vi se var man ska lägga domkraften. Så på undersidan av bilen så finns en platta här med 3 hål. Där ska man lyfta bilen. Så lägger jag metallbit emellan. Och så gör jag likadant på andra sidan. Det andra sidan också. På andra sidan ska vi lyfta lite också. Så när nu är bilen i luften här ska vi kunna plocka ner däcken. Jag har skrivit var däcken passar förut, det var ju bra. Vänster bak. Nu ska jag en höger bak ska jag ta fram. Pappa, ja. Men fortsätt. Det är bra som du gör. Inte. Fortsätt. Han kommer att få muttern i handen snart. Så. Kom den? Nej. Nej. Ja.
Det går inte. Ja, det går bra. Filmar du luckorna? Ja. Det där vi igen. 1, 3, 4, 6, Tack. 4, 2. 3. 3, 4, 6, Nej, vi är på 5 nu. 5. Aha. Va? Där. Nästa. Sommardäck. Happ. Så tar vi vinterdäcken. Vinter. Vinterdäck. Och det är höger bak. Ja. Eller för tunga däck. Pappa får göra luckor. Bra, får vi lägga tillbaka de här muttrarna. Mm. Ja. Man kan dra åt för hand. Och se till att däcket sitter riktigt på plats. Där. Sedan så sänker man bilen lite grann så att däcken tar i marken. Och så drar man åt. Där. Så här, nu är det dags att ta vår supernyckel för att skruva fast med 175 Newton. Ja, till 175. Vrida med. Där är 175 Newton. Där är det rätt. Tack. Förutom momentnyckeln använder vi oss av en lång 21 mm krafthylsats. Att den är lång gör att momentnyckeln kommer längre ut från bilen. Vi använder oss utav 2 domkrafter för att kunna lyfta bilen. Så tar vi då 2 hjul i taget. Och också de där klossarna för att vara säker på att bilen inte rör sig medan man jobbar. Nyckel. 175 Newton. Vad är pallen? Jag behöver inte pallen. Där är en. Jag också. 2. 3. 4. Och 5. Kontroll. Ja. Shake your body now. Nej. Ser du? Ja, visst. Jag Tryck den rakt. Där då, precis. kommer. Och nu kan du banga. Pappa gör här. Pappa banga. Mamma. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, de är här, de är skydden. Skydden. Skydden kan du lägga i. Är skydden. Ja. En. 1. 2. 3. 4. 4.
Och 5. Bra Luca. 4. Andra sidan också. Bra jobbat att ta på andra sidan också. Gör du det? 1, 2, 3. Jag tar de två sista. Jag har de 2 sista. Den är får. 1. 1, 2. 3, Sätta fast. 4. 4. Ta 5. Bra Luca. 1, 2, 3, 4, 5. Nu får vi ta hjulen fram. 5. Hjulen fram får vi göra samma sak. Lyfta bilen och byta däck. Sen får man fylla på med luft. Köra lite grann och om 2 veckor får man dra åt igen. Ja. Ja. Då pillar vi på någonting. Nej, trådar. Usch.